Skogen spelar en viktig roll för klimatet. Men vad är egentligen bäst? Ska vi bedriva ett aktivt skogsbruk eller ska vi låta skogen stå? Åsikterna går isär och gör det svårt att navigera. Thomas Lundmark, som är professor i skogsskötsel, ger oss tre frågeställningar att ha i åtanke för att minska klimatförvirringen. Den första frågeställningen vi bör ha med oss är om skogen ska betraktas som en helhet eller ett enskilt bestånd. Olika systemavgränsningar påverkar synen på skogens klimatnytta. Det är ofta oenighet om hur man ska beskriva skogens klimatnytta. Mycket av det här beror på när man startar klockan för sin analys. Om man menar att klockan startar när man avverkar mogna träd, då uppstår ju momentant en kolskuld eftersom det släpps ut koldioxid som har bundits i träden tidigare. Den här klimatnyttan, den sker då inte förrän den nya träd har vuxit upp och återfixerat den här koldioxiden. Om man istället menar att klockan startar för väldigt länge sedan, då har ju träden vuxit först och tagit upp koldioxid och sen släpps den tillbaka till atmosfären när man avverkar träden. Då har ju koldioxiden tagits upp av träden och sen släpps den tillbaks i ett mer cirkulärt flöde. Men det är en väldigt stor skillnad på den här snurren på koldioxid jämfört med om det är fossilt kol som man använder. För det kolet, det är ju långlagrat i jordskorpan och tillförs atmosfärens kretslopp om man använder det istället för biomaterial av olika slag. Nästa frågeställning vi bör ha i åtanke är om skogen ska göra klimatnytta på kort eller lång sikt. Tidsperspektivet påverkar slutsatserna. På kort sikt så är det väldigt effektivt att bara låta skogen stå, ta upp koldioxid, binda den och öka kollagret i skogen. Men ingenting gör mer än så gör den väldigt stor klimatnytta så länge som den kan upprätthålla en hög tillväxt. Men när skogen blir gammal så börjar träd dö och brytas ner och avgivningen av koldioxid öka och balansen mellan upptag och avgivning närmar sig liksom noll. Och då gör inte den här riktigt gamla skogen någon ytterligare klimatnytta. Däremot har det förstås bildats en massa död ved som håller på att brytas ner som ger stora värden för till exempel att bevara den biologiska mångfalden. Men tittar man på längre sikt, då är det väldigt viktigt att man fortsätter att bruka skogen. Man måste sköta skogen så att man hela tiden har unga, växtkraftiga träd. Just av det skälet att den gamla skogen tappar förmågan att ta upp ny koldioxid på det sätt som den gjorde när den var ung. Det är genom att avverka träd som man behåller hög tillväxt, högt upptag av koldioxid och därmed stor klimatnytta. Den tredje frågeställningen att ha i åtanke är hur våra värderingar påverkar slutsatserna om skogens klimatnytta. Vår livsstil idag, den är ju inte precis likadan som den var igår och den lär inte vara likadan som den kommer att bli i framtiden. En sak i varje fall väldigt säker och det är att vi kommer alltid att behöva energi, livsmedel och någon typ av produkter för konsumtion. Om vi ska klara oss utan de här fossila materialen och sådana här besvärliga miljöbelastande material så kommer vi med största sannolikhet att förlita oss väldigt mycket på sånt som går att odla som ett komplement till solenergi som väl förmodligen blir den viktigaste energileverantören till samhället i framtiden. Och då ställs vi givetvis inför fortsatt svåra utmaningar om hur vi ska hantera våra naturresurser. Ska de manipuleras för att leverera de här tjänsterna? I så fall hur mycket och på vilket sätt? Och hur ska vi klara andra värderingar och värden som vi ser kanske i den orörda naturen eller i naturens egen värden? Det här är en svår avvägning idag och det lär vara en fortsatt svår avvägning i framtiden. Kanske till och med ännu svårare. Så vad ska vi tro om framtiden? Kommer vi att hitta lösningar på klimatutmaningarna? Idag så pratas det väldigt mycket om problem. Det är väldigt starkt fokus på problem, svårigheter. Vi har passerat vad planeten kan tåla. Och det kan hända att det är väldigt många människor, speciellt unga, som känner liksom att det är hopplöst. Kan det här verkligen funka? Men om man betraktar våra möjligheter, vår kunskap och det faktum att vi har solen, så kan man vara rätt optimistisk. Det är ju egentligen ingen brist på energi. Det finns hur mycket som helst. Det flödar in mot jorden varenda dag. Kan vi bara lära oss att använda den här energin, vi kan ta hjälp av fotosyntesen, så finns det otroligt goda förutsättningar för att vi ska kunna fortsätta att leva ett gott liv i framtiden.